Jag pumpade däcken på traktorjäveln häromdagen. Och nu får jag fan inte ut den ur ladan. Ja. Därför har det blivit några virus. Det är alltid någon skit som kommer att vända. Ni har typ, ni har kanske sett den snabbt, men jag har inte sagt så mycket om den. Det är en David Brown 995. Jag tror det är typ en 74 eller sådär, jag vet faktiskt inte riktigt. Jag tänkte i alla fall att jag skulle sätta på lite nya lampor på den. Bara så fick den ju funka knappt och så är kabeldragningen är som Heiko med hjälp med. Så jag tänkte att jag skulle hänga på lite nytt. Vi får se hur mycket jag hinner nu idag, för det tog en halvtimme att bara köra ut den nu i ladan. Vi får se vad jag har här. Jag har lite udda, olika, så vi kollar vad som finns. De två är nya. Som jag hade liggandes. Dessa två är också nya, så jag köpte en fyrhjuling från några år sedan. Det här är tre udda grejer. Vi ska se om man kan... Den har ett jävla ljus i sig, så den hade varit bra för på någonstans. Jag vet inte om jag ska ta... Dessa. Och byta ut dem här för de är helt röda. Sätta dem här någonting. För det är bra när man typ plogade så vintras. Då såg jag ingenting bak för de här är helt. De är helt röta när de gått för igång dem. Så där tror jag sätter dem. Ja, men jag börjar väl att plocka bort dem där bak. Jag tänkte först ha en sån tur, för det hade jag inte. Jag måste ha letat upp några stora brickor. Så. Se hur långt jag hinner nu. Det ser jävligt mörkt ut. Om det är snö i resten av videon så gick det inte så bra för mig. Idag testar vi igen. Vi fortsätter med den andra. Där bak. Då var batteriet slut, ja. Kablarna
sätta på två kabelskor. Prova om det funkar. Jag hittade felet, man var tvungen att få tändningen för dem, men inte för de andra. Så, det blir svinbra så att man ska köra lite snö. Nästan så funderar jag på att man ska sätta en till där uppe, den lyser ner. Jag tror fan jag gör det. Där. Det gör så. Så, då har vi fungerande arbetsbelysning här bak. Det är nog jävligt bra. Jag ska ta bort de gamla här till att börja med. Sen har jag kommit nog på de där avlånga små jag hade. Jag funderar på att jag ska sätta dem här istället neråt. Man ser lite åt sidan. Det kommer nog bra att sätta den rampen där. Och så hittar någonting för den där sista runda. Fan, man bara ska sätta den ovanför. Det ser väl lite roligt ut kanske, men ja, vi ska inte ställa ut det direkt. Så, då var belysningen färdig. Nej, inte här fram, jag ska göra det nu. Men runt om här, typ arbetsbelysning och så kallar det. Där har vi en. Sidan. Där har vi dem. En där uppe. De där. Och sen har vi en här uppe på sidan. Tänder upp det så får ni se, men jag tänker jag går ut här sen när det är lite mörkare och så tänder jag det och så kanske man ser lite bättre. Så där har vi tre bak. Kommer vara jäkligt bra när man kör snö och så sen. Sen de här lyser ner på kanten. Och sen har vi en där framme. Jag tror det kommer räcka, men med tanke på vad jag hade innan, och det funkar ju då med, men det var lite småjobbigt att köra då. Jag gör sån här cool. Så. Klockan är typ 10:30 nu. Det är fortfarande rätt ljust, men man ser väl lite mer i alla fall. Det ser ännu ljusare ut på kameran också givetvis. Det ser ut som jag filmar där i dagsljus. Det blev rätt bra ljus av det. Lite bra faktiskt. Jag är nöjd.
kan man säga sidoljuset där. Det lyser jävligt bra bakåt också. Jag är nöjd. Så vi avslutar väl här. Så får ni gilla och sådär ifall ni vill att jag ska göra några fler sådana här videos. Jag ska komma på huset också. Jag tror vi bara väntar in tills badrummet är färdigt också. Så får ni liksom hela övervåningen färdig sen. Så lite roligare man kan inreda det så också och visa hur det blir färdigt. Bra. Ha det gött.